Up, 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 bang. Hej. Hej. Vi är snart hos dig nu. Ja. Det blir bra, va? Ja. Ja, så du kan göra dig klar. Ja. Bra. Hej då. Sol, vind och vatten. C, D, E, E, F, G. Jeppe, du måste köpa nya högtalare. Ja, är det ni som står där uppe? Okej, ja då gör vi det. Tjena! Tjena! Lördag den 28 mars! Det här är Järvsö, Järvsö Big Air. Solen skiner och det är fruktansvärt bra väder. Emil Larsson har glömt sina pjäxor i Malung så han fick ta sina gamla. Typ 7 storlekar för små. Så han åker runt och filmar på stativ och så kör jag glidecam. Här kommer det bli fett. Det är bra, vi är här på magasin Järvsö Big Air. Det är grymt, det är sol, det är bra häng. Bättre än så här kan det inte bli. Och så blev det ju 319 och så fick jag gå. En kommer där! Ja! Alltså det här är helt sjukt! Futui.se Futui. Futumi. Futui. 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 Futui.se. Där har ni the shit. The future is here, guys. That's what's up. They're the future. That's the role models. Får en 20, fast det blåser ju så jävla mycket. Du får lite mer när du träffar den tjejen bakom. Okej. Klockan har slagit kvart. Vi ska sätta dig på papperskorgen. Och vad för honom också. Åkare är på väg upp. Jo! Nej, men tänk om jag träffar honom. Då är det bara att kolla bort oss. Några få minuter att dra igång. Åh! Får en 10 sätter du med? Ja. Nu. Han var inte ens sugen när jag det gäller att göra rätt för sig. Ja, eller hur? Applåder på! Okej, ska ni ladda kanonerna? Kasta ut lite, är ni där då? 1, 2, 3! Gratis prylar i mängder! Sådär ja! Nej, jag fick ingenting! Ungarna är ju helt galna nu för tidigt. Jag trodde jag var bra på det här. Nu drar jag. Julius Aspman. Det här är Järvsö magasin Big Air. Det är 28 mars. Jag kan låtsas göra så här. Du kan vara Björn. Jag fyller år idag. Eller nej? Det här är testljud bara. Eller ska vi... Har ni någon mikrofon? Eller har ni någon... Och det här ska synkas. Klappar vi här. Synkklapp. Är vi med? Filmar vi? Ja, nu. Filmar vi nu? Kommer du ha med det här? Hej på er! Jag heter Julius Aspman. Jag gästar här idag på Järvsö magasin.
Jag gästar här idag på magasin Järvsö Big Air. SE, K2, Dynastar, Powerbreak. Nu är vi i typ Ljusdal. Järvsö. Ja, sa ju det. Vi har varit i Ljusdal. Emil klantade sig och använde Julius Aspmans minneskort. Så vi var tvungna att följa med honom 7000 meter utåt Fanders och tömma det minneskortet. Så nu är vi på väg hem från Järvsö och så ska vi hitta Max och äta någonstans. Tryck här för att titta på hela magasin Järvsö-filmen.